Ja, en så omtumlad. Jag har precis bett en journalist dra åt helvete, kuggjävel. Det var, jag har suttit i bilen hit och haft ångest. Det var dumt gjort! De skriver ju i tidningar, det är jättekonstigt. Sätter en svart rubrik. Dra åt helvete, kuggjävel. Butiksgäng i Linköping. Det var jättetrevligt. Inte skulle undvika. Det låter som att jag tänkt här, men den journalisten kanske stör sig hårt på mig nu. Yeah.